Under sommaren så har Nyhetsmorgon fått följa med Lelle Modig och Molly Natli ut i den vackra svenska naturen. Och idag så kommer Molly Natli att ta oss med till Värmdö i Stockholms län. Och vi ska få möta fladdermöss. Och det här är Nyhetsmorgons egna serie Svenska pärlor. Idag är jag på Värmdö och det börjar bli kväll och jag tror att solen går ner ganska snart. Och idag ska jag få träffa ett litet djur som man inte ofta får stöta på så nära håll i naturen. För idag handlar det om fladdermöss. Och här inne finns Tom och Katarina som vet väldigt mycket om skadade djur och speciellt om fladdermöss. Och jag tror faktiskt det är matstund nu. Hallå! Hej! Hej! Ska vi mata nu? Nu är det dags. Spännande. Nej men gud. Visst är de söta? Vad jättesöt. Det är som en valp. Man kallar dem valpar. De här små ungarna hos fladdermöss. Men hur kommer det sig att den är just här? Ja, vi tar ju hand om skadade fladdermöss. Som har liksom antingen blivit skadad av en katt eller något sånt. Men det här är en unge som där mamman har dött. Så vi måste ge den mat, annars kommer den dö helt enkelt. Mm. Så till början fick den mjölkersättning och nu får den även mjölmaskar. För den ska få det riktigt så bli tjock och fet så kan flyga iväg sen när den har blivit klar. Den är superhungrig, ser du? Det är roligt, vi vet faktiskt inte vad det är för art här. Det tycker jag, det borde vi veta egentligen. Men det är att ungen har inte riktigt blivit fullvuxen än. Hur många arter har vi i Sverige? Ja, vi har 19 arter som vi har sett någonsin. Och det är 19 arter, det kanske inte låter så många egentligen, men det är nästan en femtedel av alla däggdjur i Sverige är fladdermöss faktiskt. Men i världen finns det över 1200 arter fladdermöss. Det är väldigt många. Titta, nu får de mjölkersättning här. Det här är ett däggdjur alltså, så de måste ha modersmjölk. Och de föder dem åt en unge fladdermöss, ibland två ungar. Hur gamla blir de? Ja, upp till 20-30 år gamla. Oj! Vill du testa att känna på henne? Ja, jättegärna. Sätt fram handen. Du kan sätta här. Så där, alltså ifall hon ska vi se. Gör så. Där. Med det. Åh, men gud. Åh, herregud, det här är det sjukaste. Alltså. Jag har tagit en fladdermus. Gud, vad sjukt. De är jättesära mjuka. Under också ju. Det är nästan som att de är så här varma. Mm, de är jättesköna. De är jätte... God, jag håller i. Ja. Ska vi gå ut och hitta fladdermöss ute i det vilda? Ja, det tycker jag. Då kör vi. Spännande. Vad är det vi ska göra nu? Nu ska vi leta här på fladdermöss. Så vi har en speciell apparat med mig här så man kan lyssna på fladdermössen. De har så höga, höga ljud. Mm. Alltså pipiga ljud som man kan höra. Men nu, med den här apparaten så kommer vi höra dem. Och det enda sättet att hitta dem egentligen. Okej. Vi är nu på väg ner i viken och försöker hitta vattenfladdermöss. Vattenfladdermöss? Ja, de är superhäftiga. Spännande. Du, hör du. Nu har vi en vattenfladdermöss här nere. Gjorde. Vad händer om man lyser på dem? Nu kan jag. Ja. Där. Är det deras vingar som flaxar? Alltså som låter? Nej, utan det är alltså den här ekolodren har för att hitta insekter. Då sänder iväg ju. Är det två stycken? Där. Det du hör är ekoljudet nu. Så ibland kan man höra sociala ljud och låter lite annorlunda. Vi ska se om den kommer tillbaka här nu. Oh. Titta, häftigt va? Mm. Där är en till. Nej. Det är två stycken här nere. Nu kommer den. Här är vi så häftiga. Du vet inte vad jag är rädd för, de går inte på oss. Det vet man aldrig. De är superhäftiga att manövrera, för de kan som flyga en halv meter. Men den där flög ju rakt mot oss. Ja, men den vet exakt vad vi är, så det behöver man inte orolig för. Och det här ser inte människor. Det är så här, det är en gångstig. Det ser ju ut som fåglar. Ja, det gör det ju. Det ser ut som små svalor som är över här. Inte undra på att man missar dem. Nej. Jag har säkert jättemycket fladdermöss hemma hos mig. Det ser häftigt. Titta, den fångar upp fåglar också. Ja, men det här är alltså vattenfladdermusen. Va? Mm. Det är det som är häftigt. Det här är alltså fladdermusens låt, så.
Sådär. Ja, ska se om den kommer tillbaka. Ska se om vi kan spela in den. Så det du hör i ekolodet och så har det andra sociala ljud och låter lite annorlunda. En fråga som jag tror att väldigt många undrar är de släkt med musen? Nej, det är de inte. De är alltså inte alls släkt med möss. De är släkt med igelkottar. Så de är långt från mössen alltså. Varför heter de då fladdermöss? De ser ut som möss. Ja. I ansiktet, de som vi har i Sverige. Sen tror jag att det förr i tiden man trodde att det var flygande möss helt enkelt. Ja. Jag tror att det när man inte visste så mycket kanske. Ska man vara ärlig kanske man kanske borde kalla dem läderlappar istället. Som Batman. Det är det här jag tycker är så himla coolt med naturen. Att man behöver inte åka långt för att hitta häftiga djur. Som till exempel fladdermössen eller... Det finns väl säkert massa andra djur som vi tänker på i närheten. Men nu börjar det bli väldigt mycket mygg så jag tycker faktiskt att vi ska dra oss hem. Jag håller helt med dig. Ja, bra. Då går vi.